Hej Fredrik! Hej! Hej Johan! Vad har du tagit ut mig på nu för något även? Ja, nu befinner vi oss i Sylvanderparken precis utanför universitetet här. Och idag tänkte jag visa och prata lite om vårt IoT-lab, vårt projekt IoT-lab, SMF, som vi kör. Då undrar du varför vi står här. Ja, det är kallt. Och det... Ja, precis. Och det vill lite åskådliggöra lite om det här med IoT. IoT är ju teknik som möjliggör framförallt då. Och det är ju, ja, om vi tittar på IoT som sådant, så handlar det om att möjliggöra effektivare affärsprocesser. Det kan ju låta lite tråkigt på sätt och vis då. Men det hela grejen här handlar ju om att vi har ett labb. Vi har massor av olika teknik. Och vårt jobb är ju nu i det här projektet att försöka få in den här tekniken så att vi faktiskt kan skapa nya, bättre och effektivare, ja, små och medelstora företag i regionen. Vilken region pratar vi om då? Ja, det är en ganska stor region. Och det är Region Kalmar och Region Kronoberg. Så Kalmar län och Kronobergs län. Och ja, det är ju... Det är ett stort område. Ja, vi kallar ju det Linnéregionen. Det är ett ganska stort område där då. Så vi börjar ju här i Kalmar, men det är ju inte här vi kommer sluta, utan tanken är ju att vi ska sträcka oss brett över en stor del, om man säger så, inåt landet också och uppåt landet. Så där. Men du svarar inte på min fråga. Varför står vi här? Ute, ja, mitt i Sylvanderparken, ja, i Kalmar? Ja, det är inte bara för att vi ska känna på det fina vädret här nu, utan det är så att vi har en IoT-pryl här som vi nu ganska nyligen faktiskt satte upp här. Lite roach, men den är med tillstånd från kommunen. Här uppe har vi en väderstation. Den här väderstationen, ja, det är som alla andra väderstationer. Att den mäter temperatur och den mäter lufttryck och luftfuktighet och så vidare. Det är en meteorologisk klassad och hela den biten. Men det intressanta med den här väderstationen är att den sätter man bara upp. Den sitter där. Och sen kan man ju undra då, vänta nu, var går sladdarna någonstans då? Ja, det är inga sladdar. Den går på batteri. Men då kan man ju undra då. Men vänta, ja, jag tänker så här, 4G uppkopplad då, kan man misstänka? Nej, den är inte 4G uppkopplad. Och varför inte? Ja, en ganska olämplig teknik kanske för en väderstation. Det är inte speciellt mycket data som ska skickas om det är lite temperaturdata. Vi kanske inte behöver ha någon millisekundupplösning på den heller för den delen. Utan det intressanta med den här väderstationen då, det är att ja, den kan ju sitta där året om. Ja, förhoppningsvis under hur lång tid som helst i stort sett. Och vi behöver inte gå och ladda den. Vi behöver inte dra några sladdar till den. Och det är intressant. Och då undrar man ju då, vilken teknik är det som möjliggör detta? Ja, det är bland annat då, den här är ju uppkopplad på LoRaWAN. Vilket är ett LPWAN, Low Power Wireless Area Network. Så det är med låg energiförbrukning den här skickar sina signaler till internet. Det landar ju ändå in på en server på internet här nu då. Och den skickar cirka var 20:e minut. Hade vi kört 4G med den här, så då hade det varit en begränsning, för då drar det så pass mycket mer kraft då. Det går åt mycket mer energi. Och i detta fallet då så behöver vi inte skicka så mycket data. Så då är ett LPWAN-nätverk alldeles utmärkt. Det finns ju flera stycken. Den här kör vi på LoRaWAN. Det finns andra också. NB-IoT, LTE Cat-M och Sigfox bland annat. Men den är ovanpå toppen här på den här lilla så är det en liten solpanel. Och den här solpanelen ser vi ju tyvärr inte nu där vi står. Men den är ungefär så här stor. Och den räcker för att hålla den här igång året om, även under de mörka månaderna i Sverige. Det är intressant. Och det kostar inte så mycket heller. Nej. Och det här är ett exempel på... Bara ett exempel. Ja. Och det är just de här exemplen som på något sätt... Alltså, som jag ser det, och det vi försöker liksom uppnå då, det är att vi ska få upp ögonen för att ja, men det finns ganska mycket intressanta tillämpningar med tekniken. Behoven finns ju ute hos företagen. Det kan ju vara att man ser att, vänta nu, gick det att göra detta? Det är ju rätt häftigt. Om vi har ju fler typer av färdiga sensorer.
Det här är ju en sak som man kan köpa på hyllan. Det är i stort sett inte så mycket mer teknik än en integrationsbit. Alltså vilken, var man vill ha datan, hur ska man presentera datan. Men prylen i sig är ju en hyllvara, det är någonting man köper. Det finns ganska mycket hyllvaror som ni inte hittar inne på ja, våra konsumentbutiker då. Utan mycket, jag skulle säga nästan uteslutande sånt som går på de här LPVAR-nätverken, LoRaWAN och Sigfox och så vidare, är ju ja, business, IoT-shoppar som egentligen riktade till business då. Så att, det dyra produkter? Nej, de är ju inte det. Allting är väl förstås relativt, men en av möjliggörarna med IoT är ju att, ja, att det faktiskt är ganska låg kostnad. Det kostar väldigt lite att koppla upp saker. Vi har ju kommit dit. Det var ju inte, ja, så för 10 år sedan så fanns inte LoRaWAN. 2013 introducerades detta och det har väl tagit ja, riktig fart först nu egentligen. Om vi tittar på teknik, andra typ av teknik då. Jag sa att den där går ju ja, förhoppningsvis då hur länge som helst. Vi får väl se. Men tanken är ju att man sätter upp den där. Behöver inte ha några sladdar. Den kan sitta var den vill egentligen, vad du vill mäta. Och den bara rullar. Vi kommer till gateway lite senare då. Vad är det som tar emot den här? Jag ska visa det strax. Men det här är ytterligare en också en liten sensor som en liten IoT-enhet som mäter temperatur och fukt. Och varför jag visar den här är att den här är billig. Det är för att åskådliggöra lite med prisrange då. Ja, vad tror du det är för batteritid på den här, Johan? Ja, nu råkar ju jag veta det. Men skulle jag dra på en jävlig gissning skulle jag väl dra till med ett år kanske. Ja, ja det får ju ta den gånger 10 då. Men 10 år uppger tillverkaren på den här att den har i batteritid. Och det är 300 kronor. På Elfa. Så att ni som tittar på den här kan alltså gå in på Elfa och köpa en sån här. Så har ni en temperatur- och luftfuktighetssensor. Som har en teoretisk, eller åtminstone del tillverkare, en batteritid på 10 år. Det är rätt häftigt. Men kan jag bara koppla upp den då? Alltså kan jag bara liksom ta den här och så köra den? Eller måste jag ha gateway och grejer? Eller hur fungerar det? Ja, både ja och nej på den. Det finns ju en hel del öppna nätverk. Så den här behöver ju förstås ha någonting som tar emot signalen. Och den här går på LoRaWAN. Vilket betyder att ja, då behöver det finnas en LoRaWAN gateway någonstans. Och det skulle kunna vara några av de kommunala näten. Det finns också nät som drivs affärsmässigt av diverse företag runt om i Sverige. Men du kan också sätta upp din egen gateway. Det här är öppna band. Den LoRaWAN ligger på 868 MHz. Vilket är en del av den här ISM-banden, de öppna banden. Det betyder att du, precis lika väl som du kan sätta upp din wifi-router hemma, så kan du sätta upp din LoRaWAN gateway hemma. Och faktiskt ja, ha din egen basstation då för dina datapunkter. Räckvidden är ganska lång. Det är återigen beroende på omständigheter, men om vi tittar på de teoretiska räckvidderna så pratar vi ändå om en 10-15 kilometer på signal. Så den här är ju bara ett exempel. Vi har ju ytterligare en badvattensensor. Återigen bara för att vi ska ha lite demosensorer i våra närhet då. Men vi satte en badvattensensor här i somras under ja, faktiskt en sommarkurs där vi gjorde en livestream. Jag och en kollega som ja, badade och satte sensorn. Och vi har ju sett att den här skickar ju fortfarande data. Men datan är inte speciellt, vad ska man säga, trovärdig. Vi tror inte att det är 141 grader Celsius i vattnet här. Så jag tänkte vi ska gå bort och titta på den här sensorn nu. Och jag har en, jag tror att vi satte den här sensorn lite för lågt. Och att högvattnet nu har egentligen täckt sensorn med vatten. Det här är ju ingen sensor som ja, är vattentät. Det är nog lite för högt vatten för att våran installation ska må riktigt bra. Jag är inte ens säker på att vi kommer kunna se den här under. Idag så blir det väl inget dopp.
Nej, vi kommer... vi kan väl konstatera här nu att den här, det intressanta med detta experimentet nu då, det är att vi har en liten sån här billig sensor som ligger nu, ja, den ligger ju under här och vattennivån sannolikt täcker delar av den här sensorn. Så den ger inte alls den någon korrekt data längre. Och den är ju inte IP-klassad heller. Den är inte IP-klassad. Nej. Det intressanta är ju att den lever fortfarande. Ja. Den skickar data. Den skickar data fortfarande. Och just den här sensorn, vi nu tänker då att den sitter här under och jag gissar att den till viss del är täckt av vatten. Gatewayen som tar emot den här datan, och detta är intressant i sig, den sitter borta på vid giraffen på Draken, på Kalmar Energis fjärrvärmeanläggning Draken. Och då är vi 1,5 kilometer kanske, något sånt där i alla fall i luftvägen. Och egentligen inte, jag skulle tro att det kanske inte heller är riktigt fri sikt då. Vi har nog lite byggnader och sånt i vägen här då, med tanke på att vi befinner oss. Och då är det en, just den här sensorn då är den, det är precis den här modellen då. Som inte då, precis som du sa Johan, är IP-klassad. Med en liten inbyggd antenn inuti den här. Så vi har inte ens en ordentlig antenn på den. Detta hade ju inte varit möjligt med, ja, vi vill säga med wifi till exempel, då hade vi varit betydligt närmare. Ja, det var väl inte så mycket mer att säga om den. Jag vet inte, jag har ingen större... Nej, jag är inte badsugen idag. Bada idag, nej. Det är ju nära kallbadet här borta, men ja. Kanske inte ändå. Vi ser universitetet i bakgrunden. Ja, precis. Och nu befinner vi oss nedanför, det vi ser framför oss här nu. Det känns ju... Vi går bort. Vi går bort helt enkelt. Ja. Okej, Johan, då befinner vi oss nu på universitetsplatsen. Och nu är det en liten tour av universitetet på väldigt små sekunder här då. Men bakom mig här då har vi den gula byggnaden. Och den heter Stella, som är vår stjärna, mitten, universitetsbiblioteket. Här har vi kulmen bakom oss, bakom mig precis. Och kulmen är ju våran administrationsbyggnad, skulle man väl kunna säga. Bakom kulmen här kommer vi inte vandra bort dit nu, utan då har vi hus Vita. Vita står för livet och huset innehåller då hälsa och liv och biologi. Och sen har vi Forma som ligger här, och Forma är ju ekonomihögskolan och så vidare. Och sen våra teknikfakultet, det kan vi då se här att vi har Sjöfartshögskolans torn här uppe. Och Sjöfartshögskolan ligger här, och dessutom då bakre delen av detta är alltså som kallas hus Radix, är där även datavetenskap och medieteknik ligger och informatik. Vi befinner oss nu nere i gästhamnen, och det som är det intressanta egentligen sett ur ett IoT-perspektiv med våran placering, det är att vi har ju också väldigt väldigt nära till, vad ska man säga, till Smart City-segmentet när vi pratar om IoT. Just att ha den här närheten till stan och till företag är ju väldigt, väldigt bra. Jag tänkte så här, att vi går upp till vårt labb, IoT-labb. Och ni kan ju följa med mig här, så kan ta den här vägen in. Det finns som vanligt då när man är ute på ett universitet och många av de här stora byggnaderna, det finns alltid många olika vägar att ta. Och här är vi väl på Agneta Blads plats, va? Ja, så är det ju. Agneta Blads plats. Och vi ser då in genom glaset in till den stora, jag ska säga, studentytan, samlingsytan i hus Radix. Och det här huset är helt nybyggt. De flesta husen är ju det. Hus Magna är ju, ska man säga, halvt nybyggt. För vi har ju den äldre delen då, där Sjöfartsskolan har stått hela tiden, som är kvar. Och sen så byggdes ju den här delen nytt då. Så en helt ny våning och en tillbyggnad. Så det vi ser framför oss här nu var ju faktiskt en parkeringsplats från första början då. Men kom in här. Och
Nu rör vi oss alltså upp i, och vi kan ju bara titta på kartan här, för att det är ju en sak som är viktig här nu i detta projektet, det är ju att faktiskt att folk hittar hit. Och att hitta till universitetet i Kalmar, det skulle jag säga är förhållandevis enkelt nu när vi ligger mitt i stan och letar efter den gula byggnaden. Men när man kommer till Hus Magna och hittar till oss i IoT-labbet, då ska man ta sig till någon av ingångarna skulle man kunna säga, för det finns ett par stycken olika. Och sen ska vi alltså upp till plan nummer 4 och, ja, vad ska man säga, så långt västerut som möjligt i plan nummer 4. Så det är här uppe vi ska befinna oss då. Jag rekommenderar alltid att gå i trappan. Så det gör vi väl idag också. Bra. Och 4 trappor upp så kommer vi upp till institutionen för datavetenskap och mediateknik. Och här uppe har vi ju moderna lektionssalar och förstås våra kontorsytor. Det som vi kan nämna här uppe, det är att vi börjar ju den väderstationen som vi nu såg nere i Sylvesterparken till exempel. Här kan vi till exempel se en datapunkt från den då. Då kan vi läsa ut att vi faktiskt har 81% luftfuktighet i denna. Och vi har också satt in en hel del små rörelsesensorer runt om i våra korridorer här. För att då skapa oss lite bättre. Ja, vad har du för tanke med det? Jag tänker... Bara mäta för mätandets skull, eller hur ser du på det? Ja, här är vi ju liksom i en kombination av att vi också bedriver den här utvecklingsdelen. Vi vill ju mäta lite för mätandets skull. För att vi behöver ju förstås då, om några ska ha koll på tekniken så är det ju faktiskt det som vi förväntas göra då. Men vad det gäller rörelsesensorer, då är detta en liten LoRaWAN-sensor. Och det är en liten PIR-sensor, så en passive infrared. Det den gör är att var 10-15 minut så skickar den egentligen hur många gånger den har triggats. Den här används inte för att tända och släcka en lampa, utan det här är mer av en räknare där den räknar och skickar lite mer sällan då. Återigen, den har ju en lång batteritid. Den här har inga 10 år, men jag skulle gissa ungefär 5 år. Men med många sådana här billiga sensorer som vi strösslar ut i våra korridorer, då kan vi skapa oss en heatmap över hur mycket folk och hur mycket studenter som rör sig på olika tider under dygnet. Och det är väl lite den datan som vi ska börja liksom visualisera. Jag tänker mig att vi ska bygga som en heatmap som kommer röra sig dynamiskt under veckans timmar då. Och vi kanske kan börja se lite roliga mönster. Så den där har vi inte, vi är inte klara med visualiseringen. Men vi håller på att jobba med det som ett sånt här litet roligt projekt då. Ska vi nämna mer här? Om vi börjar prata om labbgrejer. Vi kanske ska göra så att jag hänger av med jackan och sen så går vi in i IoT-labbet och fortsätter här inne. Då är vi inne i vårt IoT-labb. Och det här är ett labb som jag skulle säga är under en stark uppbyggnad. Här inne så är det hela tanken med det här labbet är att det ska vara en yta som vi faktiskt kan komma och mötas. Vi har ju en Open Lab Day varje månad. Så den sista onsdagen i varje månad så... har vi ett tema och då kan man komma hit och labba med all sorts utrustning och faktiskt få en hel del stöd och hjälp. Eller kanske det är vi som ska lära oss någonting av er. Men det är att vi ska skapa den här ytan. Vad har vi för typ av utrustning här inne? Jo, vi har ju förstås 3D-printers, vilket är en bread and butter i ett IoT-labb förstås då. Och det ser ut som att det är 2 utskrifter igång här just nu.
Någonting som vi jobbar med just nu, det är ju bikupor. Det här är ett projekt som, ska vi se om jag kan lyckas öppna den här utan att det... Så ja. Det här är ju ett projekt som har initierats av en avknoppning från Teto Evry. Och som har då startat företaget Bilab AB. Och jag tror att vi ska se, det var, ligger en tidning här i. Jag tror vi kan till och med läsa om det här projektet i. Jag tror att det var i bilagen. Jaha, ja, där har vi. Forskning pågår, digital teknik ger koll på binas inre liv här. Men det här har varit uppmärksammat i media då, framförallt Mikael Ekström har varit mycket. Varför står den här i labbet då? Det här är ett av de projekten som vi kommer jobba med där de i nuläget har en lösning, en teknisk lösning där, som bygger på en strömförsörjning och nätverksuppkoppling som kräver sladd, enkelt sagt. Och det vi ska göra i labbet här nu, det är att lyfta detta till någon typ av LP-van-teknik då, och batteri. Och återigen då, varför kan man inte göra det här själv? Varför kan inte ett IT-företag göra det själv? Det kan de. Det här handlar inte bara om att någon besitter den, man säger så, kunskapen som man inte har. Det skulle kunna vara så. Men det handlar om att ha resurser. Att kunna testa olika typer av lösningar, tekniska lösningar. Både olika typer av nätverk och olika typer av teknik, då, mikrocontrollers och sånt. Det är det som labbet är till för. Att vi ska ha den här experimentytan. Vi har ett annat projekt som också är väldigt hands-on och på gång nu. Och ute vid sjukhuset så är det ett smart miljöhus som ska byggas. Det här är en väldig miniatyr av det. Det ska vara glasväggar. Och den ligger vid byggnaden som heter Kajalen. Det här miljöhuset kommer vi sätta både studenter och ingenjörer på. Och hjälpa till att se just liksom hur kan vi med tekniken då hjälpa folk att ha ett bättre beteende vid en renhållningsstation, en sopstation då. Det är ett projekt vi genomför. Och vad ska vi säga mer? Om jag ska prata om 3D-skrivare behöver vi inte lägga så mycket tid på. Utan det som kan vara intressant i detta skedet, det är ju att visa lite av den utrustning som faktiskt finns att tillgå här. Vi köper in nya grejer hela tiden och det kommer vara en sån här grej som kommer vara i ständig förändring. Tanken här är att vi ska ha den här ytan där vi faktiskt har mycket intressant och ny teknik. Och att vi gör egentligen detta för att vi tycker det är så fantastiskt kul att testa alla de här olika lösningarna då. Men det vi jobbar väldigt mycket med i våra workshops till exempel, för det är ytterligare en aktivitet som vi erbjuder företag, det är att vi kan komma ut till er, ni kan komma hit, men att vi genomför en workshop. Och workshopen kan se ut på det sättet att vi samlas under en eftermiddag eller en förmiddag. Och då går vi igenom datans väg, alltså från en sensor. Och i detta fallet då så har vi en liten temperatursensor, en Dallasensor. Vi kopplar upp detta med en mikrocontroller. Vi skriver kod på mikrocontrollen för att ta hand om sensordatat. Från den här så har vi flera olika vägar vad det gäller trådlösa band. Och de här mikrocontrollerna som vi använder, de har LoRaWAN, de har Sigfox, de har Wi-Fi, de har Bluetooth. Och även NB-IoT och LTE-CAT-M. Så att i stort sett alla möjligheter för att kunna använda vilken typ av lösning man vill. De här typen av workshops brukar vara väldigt uppskattade. Både för de som är helt nya och gröna på programmering. Men också även om man jobbar som utvecklare. Det vi gör är ju att i slutändan visualisera detta på en skärm. Så vi tar hand om datat någonstans på en backend och sen också gör en visualisering av det. Och det vi visar också i den här workshopmiljön är ju alla dessa olika vägar. Vilka typer av vägar som datat kan ta.
Så microcontrollers är ju en sak vi jobbar ganska mycket med. För vi landar ganska snabbt in i att en sån här typ av sensor, då är man begränsad bara till precis just det. Med en microcontroller så kan man alltså integrera vilka typer av sensorer eller redan nu uppkopplade, eller PLCs eller liknande, eller andra typer av skadasystem till IoT, alltså till att göra det till en IoT-enhet. Så det här finns det stora potentialer vad det gäller på experimentstadiet med den här typen av microcontrollers. Och jag skulle säga att det är förhållandevis billigt. Ja. Om man som företagare nu sitter här, vi har ju lite exempel här, Bilab pratade om och så vidare. Finns det liksom möjlighet, om jag känner att jag har någon idé som företagare, något jag vill liksom utforska, hur finns det möjlighet inom det här projektet eller fungerar? Ja, det är ju hela projektets mål. Det är ju just att stärka konkurrenskraften hos våra SMF-er, alltså små och medelstora företag i den här stora regionen. Och det vi gör är ju, ja, en styck sak vi gör är föreläsningar. Ni får gärna höra av er till mig eller till någon av mina kollegor om en föreläsning. Då kommer vi att göra det. Vi erbjuder också workshops. Och då kan det vara att man har någon idé och man vill bara utforska den här idén. Då skulle man kunna göra det på en workshop. För att komma till en workshop med en idé, det är det bästa ni kan göra. Att ni har en färdig idé eller ni kanske har en sensor vill koppla upp eller någonting sånt då. Likaså så är ni välkomna hit på Open Lab Days och bara komma och möta oss och diskutera. Men det som jag tror du fiskar lite efter det här, det är ju det som vi kallar pilotcase. Om ni har en idé som ni vill antingen använda någon typ av IoT-utrustning för att effektivisera ert företag, någon typ av process, eller skapa ett mervärde för era kunder. Alternativt att ni vill börja bygga någon helt ny produkt med någon typ av IoT-lösning. Det här slår ju brett som ni förstår. Då kan vi genomföra någonting som heter ett pilotcase. Och då initierar vi det pilotcaset genom att komma överens om en projektplan. Och ni som företag äger hela er idé och driver ert projekt. Men vi är med som ett stöd i den resan. Ni har tillgång till labbet, ni har tillgång till våra ingenjörer och forskare som faktiskt kan vara med och stötta er i detta projektet. Och den stöttningen som ni kan få, det kan vara både affärsmodeller, alltså hur ska ni bygga affär på detta? Vi har forskare från Ekonomihögskolan som är med just i den biten med digitala affärsmodeller. Men till stor del så också det handlar om att ja, men vilka teknikval ska man välja? Och då tar det ganska stor tid att utvärdera och testa olika lösningar. Särskilt om man är på ett initialt utvecklingsskede. Och där kan vi vara en stor hjälp. Vi har ju, som ni ser, en ganska många olika tekniska lösningar här på bordet framför oss. Både vad det gäller olika typer av microcontrollers, olika typer av färdiga off-the-shelf-sensorer. Vi använder alla olika typer av trådlösa protokoll. Och vi har också till viss del en del, om man ska säga så, konsumenthemautomationsutrustning också. Även om det egentligen inte är fokus för huvudfokus för våran satsning. Så det enkla svaret är, Johan, vad ska man säga? Det är kontakta oss. Kontakta oss. Men det behöver inte, ni behöver inte ha mer än en idé eller en nyfikenhet. Det är egentligen allt som behövs. Och den enklaste ytan att komma hit, det är ju på Open Lab Days. Vi har ju dem varje onsdag. Så sista varje onsdag? Nej, förlåt. Ja. Sista onsdagen varje månad. Just det. Med några undantag ska vi säga då, man får hålla koll på det. Men det finns ju alltid någon mellandag och någon julhelg och sånt i vägen då. Det här bara nämna då, när vi pratar om olika typer av uppkopplingar. Jag nämnde ju LoRaWAN. Vi behöver titta på hur en sån gateway ser ut, för det här är roligt. Det här är en inomhus gateway. Det här är en LoRaWAN gateway. Om vi pratar om kostnader så pratar vi om några tusenlappar. Det är inga speciellt dyra grejer och det går att få sådana för betydligt billigare pris också. Den här lilla gatewayen sitter då inomhus här i kontoret och tar emot data från sensorer som ligger i detta fallet då åtminstone 100 eller 200 meter bort. Teoretiskt sett så hade vi kunnat komma bra mycket längre än så.
En sån här antenn vill man ju helst ha utomhus egentligen. För att ett tjockt fönster eller en betongvägg förstör ganska mycket. Men det här är LoRaWAN. Och om vi nu tittar på andra typer av teknik så är det faktiskt någonting som vi har börjat labba med. Och det här är en jätteintressant sak. Och det här är faktiskt IoT över satellit. Så det här är ett företag som heter Swarm Space. Det finns flera som håller på inom det här området. Då, där du faktiskt kan få en uppkoppling. Just, och då pratar vi IoT-uppkoppling. Det går inte att använda detta för att skicka mer än vi pratar om 50-60 bytes data. That's it. Och inte hur ofta som helst. Så det går alltså inte ringa på det. Det går inte streama någon film och det går inte surfa på internet. Det är inte det pratar om nu, utan det pratar om att skicka sensordata till internet. Och då är det små typer av data. Men det här är satellit. Och då är det hundratals mikrosatelliter som ligger uppe i lågt i atmosfären som tar emot den här datan. Så en sån här liten enhet, som är då, det här är en utvecklingsenhet med solpanel, inbyggt batteri, en liten mikrodator, kan ställa den här på Antarktis och ja, egentligen skicka någon typ av data. Den alltså har en täckning över hela jordklotet. För jag tror att abonnemanget för den här kostar någon tusenlapp om året då. Men det finns ganska mycket intressanta tekniska lösningar som, ja, jag brukar få den frågan så här, vad är det som driver utvecklingen, är det behoven eller tekniken? Och den är väl svår att svara på, men vad det gäller IoT här så är det väl, skulle jag väl kunna tro att det kanske är tekniken som driver i nuläget lite mer då. Och det viktiga är nu att man matchar behoven då. För IoT handlar ju om att effektivisera, göra saker på ett bättre sätt än vad vi gör idag. Ja, det var en snabb genomgång av vårat IoT-lab. Hoppas att vi kan ses här. Vad ska vi säga, Johan? Ska de höra av sig? Hör av er. Ja. Kom på de här Open Lab Days. De anmäler man väl sig till också, tror jag. Ja, det gör man. Ni hittar ju länkar och sådär här ja. Under och får det distribuerat på ja. Ett eller annat sätt. Länken är här. Så tack så mycket. Tack Fredrik.